efter en kilometer i herrarnas 10 000 meters lopp sätter den svenska trion med Mats Eriksson i spetsen in ett fullkomligt vansinnesryck som ger svenskarna en ledning på 20 meter. Efter att ha promenerat i nästan 2,5 varv så kommer plötsligt Mats Eriksson sprintande förbi hela gänget och får med sig Danielsson och får med sig Åke Eriksson, även om han nu har tappat en 7-8 meter. Och den finländska trion, Valkonen, Hemminen och Tammisuo, blev helt tagen på sängen av den här märkliga svenska taktiken. Redan efter 1000 meter alltså, och nu går Mats åt sidan så att Jonny Danielsson ska kunna ta täten. 3.06 var passeringen efter 1000 meter och det är ju sannoliken inte särskilt fort. Och nu har finländarna där bak fått lov att börja kämpa på lite grann för att nu hämta in svenskarna. Jag gissar att Danielsson och Eriksson tänker försöka hålla det här försprånget nu. Stackars Åke Eriksson kanske däremot får det lite kämpigare efter den där vådliga sprinterruschen. Strax 2000 meter nu för de här båda 10 000 meters löparna. 5.48 passerar de på då. Och det är alltså en andra kilometer på 2.42. Med det där våldsamma rycket. Och de håller faktiskt avståndet till finländarna Mats och Jonny. Där det nu är Mats tur att göra dragjobbet ett tag. Mats Eriksson som ju egentligen inte ville springa 10 000 meter här i finkampen, men som efter allt stå hej lät sig övertalas att ställa upp och som nu uppenbarligen gör en härlig helhjärtad insats för det svenska laget. 8.44 passering på 3 000 meter. Kilometern gick på 2.55. Betydligt långsammare alltså. Och då sticker Danielsson ensam nu ifrån i 10 000 meters loppet där det börjar se mer och mer svenskt ut faktiskt. I täten är det alldeles väldigt svenskt därför att där springer nu Jonny Danielsson ensammare än någonsin. Han leder med 250 meter och de han leder närmast före är nämligen Mats Eriksson, Åke Eriksson och Harri Hänninen. De tre ligger för sig själva och avhakade är Jukka Tammisuo och Matti Valkonen. Och det här är faktiskt överraskande att framförallt Åke Eriksson springer så pass bra. Han ska enligt årsbästa statistik inte ha någon som helst chans mot Valkonen och ha väldigt svårt mot Tammisuo. Man har ju en känsla av att Mats Eriksson ligger och avvaktar för en eventuell spurt. Att han spar sig. Vi vet ju att Mats är stark i spurten. Sista varvet nu för Danielsson. Det är ju mer spännande i kampen om andra platsen. Där kan det bli riktigt spännande. Där har vi Mats Eriksson som vi vet är en mycket bra spurtare. Och där har vi Hänninen som har kapacitet för tider som är mycket, mycket bättre än de vi gör idag. Han har säkert gått om krafter kvar. Och där har vi Åke Eriksson som väl gissar jag får svårt när det drar ihop sig till kort spurt. Men som ändå har gjort ett charmant lopp i och med att han har Tammisuo och Valkonen bakom sig. Men Danielsson har strax bara 100 meter kvar. Och här har ni nu den här trion. När nu Hänninen har gått upp och lagt sig först när klockan ringer. Och Danielsson vrider på huvudet. Jag vet inte vem man skulle titta på då. Därför att han har strax före sig egentligen de som ligger närmast efter honom i loppet. Jonny Danielsson vinner 10 000 meter på 29.18 efter en solouppvisning som var helt suverän. Och här drar det nu ihop sig till spurt. Mats Eriksson kör stenhårt. Åke Eriksson hänger på. Och här kan det bli svensk trippelseger om det vill sig. Mats Eriksson kommer att bli tvåa. Det är ingen tvekan om den saken. Men Åke Eriksson är ju en jätte.
riktig sensation i det här loppet om han nu klarar hem tredjeplatsen. Men Hänninen kommer tillbaka. Och nu går han upp jämsides och förbi Åke Eriksson. Oj, oj, oj. Men Mats Eriksson blir tvåa. Där, Hänninen trea och Åke Eriksson fyra. Men etta, tvåa, fyra är ändå långt bättre än vi hade vågat ana.